Jaha, då så ska jag gå igenom lite lösningsförslag ur boken Matematik 5000. Kursen är matte 2B och uppgiften blir 23:35. 23:35 har vi här. En loppa hoppar rakt upp från en säng. Hoppet kan beskrivas med följande förenklade matematiska modell. H är lika med 4x minus 5x2. Kan man förklara det? En loppa alltså. Om vi säger att vi har en säng här. Så hoppar loppan. Här har vi loppan. Så hoppar ju loppan uppåt så här. Ska vi se vad vi ska. Det är alltid bra att rita en bild så du ser det framför dig. Så du har förstått uppgiften. Och det här är bara det räcker med en sån här enkel liten bild. H är höjden i meter över sängen. H är höjd meter över sängen då. Och x är tiden i sekunder. Och det är jättebra att skriva ner de här sakerna. Du liksom sorterar i uppgiften vad det är du tror att du behöver ha med dig för att lösa resterande uppgifter. Beräkna H i A här nu då. Beräkna H då x är lika med 0,2. Vi ska alltså beräkna H. Och förklara vad du har beräknat. Ja, x är ju tid i sekunder och höjden är ju höjd i meter över sängen. Då är ju det vi kommer räkna ut är ju hur högt är loppan efter 0,2 sekunder. Och hur räknar vi ut detta? Jo, vi stoppar ju in istället för x. Det är ju samma sak som 0,2 så stoppar vi in det då här. Här står ju egentligen multiplikation däremellan. Så h är lika med 4 gånger 0,2 minus 5 gånger 0,2 upphöjt till 2. Och så ska vi se. Då ska vi börja räkna. Höjd h är lika med 4 gånger 0,2 är ju 0,8 minus 0,2 gånger 0,2 blir det ju där. Gånger 5. Så detta blir 0,2. Har du, om du inte kan räkna det i huvudet så tar du en miniräknare. Så höjden är lika med 0,8 minus 0,2. Alltså 0,6 och enheten är meter. Så loppan har kommit 0,6 meter uppåt på 0,2 sekunder. Hängde du med på det? Jag kan skriva det här. Loppan har hoppat 0,6 meter på 0,2 sekunder. B. Lös ekvationen 4x minus 5x2 är lika med 0 och tolka resultatet. Ja, då ska vi räkna ut nollställena här. 4x minus 5x2 är lika med 0. Alltså, det här är ju en andra grads ekvation. Det är ju ett minus framför. Så det är ju en sån här som det kommer bli. Eller hur? Med en maximipunkt. En loppa hoppar ju inte bara rakt upp och sen ramlar den ner igen. Utan den hoppar rakt upp och sen så kommer den vända och falla tillbaks ner i sängen. Och här ser du, det finns olika sätt. Du kan ta PQ-formen. Jag ser här nu att jag har både x i båda de här. Och då kan jag bryta ut ett x. Så jag får 4 minus 5 x är lika med 0. Kommer du inte ihåg det här hur man bryter ut och så går
kolla på min genomgång på det. För nu får jag ju kan jag lätt se att x är lika med x1 är lika med 0 för den. Är den 0 så blir alltid detta 0. 0 gånger vad som helst blir ju 0. Och sen så har jag 4 minus 5x är lika med 0. Och då är ju 4 lika med 5x. Jag flyttar över den hit, alltså ta plus 5x där och då måste jag göra exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Och bara för att bara få ett x så delar jag med 5. Så x är lika med 4/5, alltså x2. Jag fortsätter här borta nu. Att x1 är 0 och x2 är 4/5. Och det här, om du vill ha det i bråkform så skriver vi 0,8 istället. Och vad är det jag har räknat ut här nu då? Jo, det är nollställena på den här, på hur han har hoppat loppan. Och hoppet tar, hur lång tid tar det? Jo, det tar ju 0,8 sekunder. Det är från 0 sekunder till 0,8. X är ju tid i sekunder. Så hela hoppet tar 0,8 sekunder. Se vilket värde har x då loppan är som högst över sängen. Som högst över sängen nu. Ja, då har vi vår symmetrilinje här. Symmetrilinjen är mellan de här två. Och om vi har då 0 där och vi har 0,8 där. Symmetrilinjen går mitt emellan. Hur mycket är det då emellan? Jo, det borde ju bli 0,4 där. Alltså efter 0,4 sekunder. Ska vi skriva efter 0,4 sekunder är loppan som högst. Och hur högt hoppar loppan? Då vill vi veta hur högt är det som mest här. Ja, om vi tittar på den här då. Det borde ju vara här uppe som den är som högst och sen faller den. Alltså x-värdet är ju 0,4 och om vi sätter in det så borde vi få vad höjden blir ju. Så då gör vi det. Då ska vi se. H är lika med 4 gånger 0,4 minus 5 gånger 0,4 upphöjt till 2. Jag använder alltså den här som vi hade från början. Och sätter in x är lika med 0,4 eftersom det är den tiden som den är som högst. Men vi vet ju inte hur högt den. Då måste vi räkna ut höjden. Och då gör vi det. 4 gånger 0,4 är ju 1,6 minus 0,4 gånger 0,4 som blir 0,16. 0,16 ska vi gånga med 5 också ju. Får vi 0,8 där. Och det är lika med 0,8 meter. Så loppan kommer vara som högst 0,8 meter. Så här är 0,8 meter som högst. Och här är ju 0 meter. Okej. Tack för det.